Men det är ju ändå Miljöpartiets dag. Det är Miljöpartiets dag. Gustav Fridolin står och väntar, eller hur? Han har nyss hållit sitt tal. Om en liten, liten stund så kommer han hit och snackar med mig. Mm. I ett eftersnack. Men idag är det läge för en liten historisk återblick, för det är nämligen 25 år sedan Miljöpartiet kom in i riksdagen. Och därför så tänkte vi lämna ordet till Arne Weise och Minnenas Television. Välkomna till Minnenas Television. Det är alltså 25 år sedan som miljöpartisterna tågade in i riksdagen 1988. Och då var det många som blev långa i ansiktet. Inte minst statsministern. Ja, alltså miljöpartisterna kallas för fotriktiga. Jag förstår inte det här. Mig passar de inte alls. Men det var också så att miljöpartisternas udda klädstil, den skapade stor uppmärksamhet i maktens korridorer. Ulf Adelsohn minns. Ja, det var inte klokt. De klädde sig ju som de lika gärna kunde ha bott i en hydda. Det gick så långt så att en natt trodde jag till och med att jag själv var miljöpartist. Men hans efterträdare, Carl Bildt, han var bekymrad. Ja, vi kan inte ha seriösa politiker som ser ut som hippies. Och detta har jag sagt till Anders Borg. Men Miljöpartiets Birger Schlaug, han hör inte med. Alltså det här är inte riktigt klokt. Alltså politik byggs inte på vad människor har för kläder eller vad politiker har för kläder på sig eller för frisyr. Det viktiga för en miljöpartist är att vederbörande har skägg, oavsett om det är en man eller kvinna. En ung Peter Eriksson tog här chansen. Ja, alltså jag kommer låta skägget växa. Och jag kan säga att vi kommer aldrig ha ett språkrör som ser ut som en kristdemokrat. Det säger jag. Eblix. Göran Gabrielsson. Med de många rösterna. Möjligen då kristdemokrat till utseendet, men antagligen miljöpartist i själ och hjärta. Här är Gustav Fridolin. Hej, välkommen. Tack så mycket. Varsågod och sitt om du vill. Du har ju stått upp att en stund nu, så det är kanske skönt att sitta ner lite grann. Ja, just det. Jag står upp att vet katsingen om man kan kalla det. Men du... Det var ju Babben Larsson som sa att de blev ståuppkomiker för att politiker kommer hit en vecka varje år och håller ståuppkomiker på festivalen en hel vecka. Ja, okej. Okay. Ja, du, jag tänkte på den här historieskrivningen. När du var 11 år så fick du en bestraffning i skolan. Ni hade busat lite grann och då tvingades ni att lyssna på en riksdagsdebatt, 4 stycken. Var det värsta tänkt på? Fruktansvärda straff de hade i skolan på den tiden. Ja. Men det var då du blev miljöpartist? Ja, alla 4. Det var en politiker, Birger Schlaug faktiskt, som vi imiterade där innan. Ja. Som kritiserade nedskärningarna i skolan som vi såklart hade väldigt nära oss. Det var ju vår klass som blev större. Det var vår fritidsgård som skulle stängas. Och sa att det här behöver ju inte alls göra Sverige till ett rikare land. Det kan ju tvärtom bli fattigare om man skär på barnen. Ja. Och det tände ni på? Ja, eller i vart fall så uppmanade vår lärare oss att åka iväg och träffa Miljöpartiet i Hässleholm och berätta om vad som hände på vår skola. Och vi trodde väl att vi skulle åka och träffa politiker i kostym och slips. Men det var ju, ja, det var 2 som hade slips. Ja. En busschaufför och en banktjänsteman. Okay. Och de lyssnade på oss. Ja. Det var ett effektivt straff ni fick i alla fall, för du är fortfarande miljöpartist. Ja, och killen bredvid mig innan jag gick upp i talet idag, han var faktiskt en av de andra 4 killarna. Ja. Vi sprang på varandra här med kustbevakningen där han jobbar numera. Så att det måste ju vara historiens längsta kvarsittning, känner jag. Jag har blivit utsläppt ibland. Ja.
Du, apropå ditt tal, vi fick en Twitterfråga här från en Elaine som säger så här: hade du teleprompter? Du tittade inte manus en enda gång. Eller var det utan till? Nej, jag hade inte teleprompter. Nej, jag såg att du tittade i manus dessutom. Ja, titta, så jag är glad att du var ärlig där. Ja. Du, vi ska gå lite grann till politiken och historiken här. För ett par år sedan när du och Åsa Romsson tog över som språkrör då, så var det mycket resonemang om att Miljöpartiet gjorde anspråk på att vara den tredje kraften i svensk politik. Är ni det? Eller är det Sverigedemokraterna som är det? Nej, vi är den tredje kraften i svensk politik. I betydelsen att vi försöker tillsammans med många människor, stora svenska folkrörelser och små föreningar, bygga ett politiskt alternativ. Vi hade väl hoppats att det skulle vara någonting som man var beredd att lyssna till även från alliansens sida. Men alliansen har ju valt att stänga in sig i sitt gäng, inte vara beredd att samarbeta med andra. Och resultatet ser vi ju tyvärr i arbetslöshet, i problem i skolan och att Sverige håller på att missa klimatmålen. Jag tänker inte det där lite typiskt svenskt och blygsamt. Man vill vara trea liksom. Varför vill inte vara den första kraften? Man får väl börja någonstans. Men jag sprang faktiskt på borgmästaren i Bogotá här. Ja. Han kandiderar nu för att bli presidentkandidat för de gröna i Colombia. Ja. Och senast var presidentval i Colombia så kom de i vart fall tvåa. Ja. Och då har ju en grön gjort i presidentvalet i Finland också. Så snart finns väl ett land där vi kan peka på att de gröna har tagit över presidentposten. Men nu har vi ju inte republik i Sverige, så du tänker ta över tronen då kanske? Jag tycker inte man ska vara politiker för länge. Nej. Okej, det är ett år till valet. För två år sedan i en enkät så svarade du att det var högst osannolikt att du och Miljöpartiet skulle kunna ingå i en moderatledd regering. Är det lika osannolikt idag? Ja. Vad skulle kunna göra det mer sannolikt? Ja, men Moderaterna har ju valt att gå till val på att fortsätta alliansen och fortsätta allianspolitiken. Och vi har ju kunnat konstatera att den har inte funkat. Vi har 150 000 unga som söker jobb utan att få ett. Jag förstår. Vi har 12 500 barn som lämnar skolan utan att gå vidare till gymnasiet. Då behöver Sverige en ny politik och en ny regering. Men min poäng är, om man vill vara den tredje kraften, ska man inte vara beredd att leka med båda lagen då? Ja, men att vara den tredje kraften kan ju inte handla om att lite räddhågse stå emellan de två andra och försöka förhålla sig till dem. Utan det måste ju handla om att hitta en egen agenda, driva den tydligt. Det är det vi gör. Vi ser att skolan, jobben och klimat är de stora utmaningar som en ny regering måste ta tag i. Vi ser att Moderaterna inte är beredda att göra det. Då får vi hoppas att Socialdemokraterna vill göra det. Mm. Hur ser du då på blockpolitik? Blockpolitik så som alliansen tvingat fram i Sverige är det blir fördummande. Det blir liksom två lag och jag tror att svenska folket 2013 är beredda att ta med fler nyanser i huvudet än så du två. Vill inte ingå i något block? Nej, inte på det sättet. Som varken på den rödgröna sidan eller på den andra sidan? Nej. Den stora nyheten idag är att du och ditt parti vill satsa 1,5 miljarder kronor till att renovera skolor i Sverige. Det har ni berättat idag. Var ska pengarna komma ifrån? Vi avstår ju från ett femte jobbskatteavdrag. Finansierar det alltihop? Det femte jobbskatteavdraget är ju ungefär 15 miljarder årligen. Och det är så korten ligger i svensk politik. Det alliansen vill göra ett femte jobbskatteavdrag, det vill vi istället göra i satsningar på skolan och miljön. Ja, men om jag har förstått saken rätt så är det en modell där staten går in med en medfinansiering till 25% och resten av pengarna ska kommunerna stå för. Ungefär som, är det riktigt? Ja, ungefär som ett rotavdrag. Om du bygger om ditt kök så får du halva arbetskostnaden. Alltså ungefär 25% av en investering. Det vore väl rimligt att om vi kan subventionera att människor bygger om sina kök så kan vi åtminstone se till att vi investerar i att barnen får en bra arbetsmiljö i skolan. Mm. Har ni pratat med kommunerna om det? Kommunerna ska ju stå för resten. Ja, vi har pratat med många kommuner om det. Har ni pratat med SKL, Sveriges kommuner och landsting? Nej, är man med på det här? Och den lösning vi har här är ju att man sluter avtal med varje huvudman som behöver rusta upp sina skolor. Därför att 25% är ett generellt snitt, men det kan finnas kommuner där man behöver lägga in mer och det kan också finnas kommuner där man har mycket rika bostadsbolag eller fastighetsbolag som äger skolorna där man inte borde lägga in pengar. Och ett problem med den så kallade kommunaliseringen av skolan är ju att det inte är alla kommuner som prioriterar skolan i sina budgetar. Hur ska ni övertyga eller styra kommunerna till att då prioritera detta? Ja, det här är ju ett sätt att ta ett gemensamt ansvar mellan stat och kommun för investeringar i skolan. Men det måste till en regel, en styrning, någonting som alla går med på. Ja, det här är ju vi kan inte bara ha med några kommuner. Ja, nej, vi har ju målsättning. 2020 ska alla skolor ha en bra arbetsmiljö för lärare och elever. Det är ett ganska modest mål att man ska ha bra arbetsmiljö i skolan. Men det finns ju också fler delar i vår skolpolitik som just handlar om att ta gemensamt ansvar mellan stat och kommun. Till exempel lägger vi ju 5 miljarder på höjda lärarlöner. Vilket är den summa som de tre fackliga centralorganisationerna TCO,
Saco och LO har krävt av oss nationella politiker att lägga. När du pratar om det här så raljerar du lite grann över andra partiers skolpolitik och så. En sak som stör mig faktiskt som förälder, och i alla fall före detta förälder till skolbarn, de har lämnat dem, det är ju det här, varför är det så förtvivlat svårt för en politiker att kunna komma överens, en bred överenskommelse om skolan? Det är ju det viktigaste vi har. Hur länge ska ni hålla på och göra enskilda utspel, knipa politiska poäng som enskilda partier istället för att sätta er ner allihop och förhandla fram en bra lösning, en långsiktig bra lösning? Det stör mig också. Jag ska vara helt ärlig, det stör mig också. Mm. Om det är någonting som förvånat mig och Åsa sen vi fick det här förtroendeuppdraget, det är ju att vi har så dåligt samtalsklimat i svensk politik. Ja. Det första vi sa i stort sett när vi fick förtroendet att vara språket för Miljöpartiet är att vi skulle vilja sätta oss ner med alliansen och tala om tre stora frågor. Ja. Järnvägen, det borde ju inte vara en politisk fråga om tågen ska gå i tid eller inte. Järnvägen, bostäderna, vi har stor bostadsbrist om hemmautvecklingen i Sverige. Och skolan, där finns stora goda skäl för att göra blocköverskridande överenskommelser. Men kommer du att jobba för att ni sätter er ner med de andra partierna, både på den rödgröna sidan och på allianssidan, och försöker få en bred uppgörelse kring skolan? Ja, den här regeringen har inte varit beredd till det. Jag kan ju inte sluta hoppas. Hoppet är det sista som överger människan, men nu närmar vi oss ett val och då får vi en ny regering, och en sån regering hoppas jag är beredd att göra det. Får jag möjlighet att bidra till den så ska vi bjuda in alla partier för att göra en överenskommelse. Vi hade Jimmy Åkesson här igår. Han ser dig som sin ideologiska motpart. Ser du honom som din? Ja, vi står för två helt olika idéer om vad Sverige är och vad Sverige skulle kunna vara. Alla partier fördömer ju Sverigedemokraternas invandringspolitik. Om inte Sverigedemokraterna hade satt invandringspolitiken, sin invandringspolitik i häcken på er andra, hade ni då varit lika angelägna om att profilera ert sätt att lösa problemen? Alltså med andra ord, har det gjort någon nytta? Har det givit er anledning att reflektera över den förda politiken, den integrationspolitik som har förts och som gör att det ser ut som idag? På ett sätt har det gjort nytta. Det som hände när Sverigedemokraterna kom in i riksdagen, det var att väldigt många i det breda Sverige som tror på humanism och öppenhet gick ut och sa, låt nu inte det här valresultatet innebära att också Sverige stänger sina gränser i mitt namn. Låt det inte ske i mitt namn. Och det var ju bakgrunden till att vi lyckades sluta migrationspolitiska överenskommelsen, som faktiskt innebär öppningar för människor som levt i en väldigt svår situation i Sverige. Så istället för att vi i Sverige haft situationen att ett litet främlingsfientligt parti fått alla de andra partierna svans efter, så har vi här mött främlingsfientligheten med det enda en inte tål, nämligen mer öppenhet och mer humanism. Men det här betyder ju också att ni inte har varit tillräckligt duktiga tidigare på att föra en debatt, en diskussion kring integration, kring de problem som kan finnas med den politiken. Ja, mitt engagemang för flyktingpolitiken har följt med mig under mitt politiska många partier. Arbete. Har det varit en bra, en tillräckligt bra diskussion? Nej, jag tycker inte vi har sett en situation som många flyktingar i Sverige har levt i. Att vi till exempel fram till igår hade system i Sverige som gjorde att barn som växer upp till föräldrar som bedöms som papperslösa inte har med rätt att gå i skola. Det är inte värdigt. Barn ska inte straffas för beslut de överhuvudtaget inte själva varit med att ta. Har vi nu tagit ett steg åt rätt håll. Vilket är motsatt håll av vad Sverigedemokraterna vill. De kallade det skammens dag igår att alla barn i Sverige får rätt i skola. Jag tycker att det är en dag för de mänskliga rättigheterna. Har vi en bra integrationspolitik idag? Har vi en bra integrationspolitik idag? Nej, vi har mycket strukturell diskriminering. Mm. Det är också så att när man har hög arbetslöshet, och Sverige har väldigt hög arbetslöshet, då blir det allra tuffast för de som har en svag anknytning till arbetsmarknaden. Den som är ung och inte haft ett jobb innan, eller den som kommit till Sverige ganska nyligen, eller som inte känner så många, bor i ett område där inte så många jobbar. Och det är ju lite märkligt, för pratar vi om förorterna speciellt, så är det ju inte så att om man tittar i en svensk förort att man tänker, här fanns det inte så mycket att göra. Utan tvärtom, där finns ju hur mycket som helst som vi behöver göra. Vi behöver rusta upp miljonprogrammens förorter. Och när vi gör det ska vi givetvis i första hand anställa människor som bor där. Så att vi skapar arbeten och företag i de områden där idag är hög arbetslöshet. Sverigedemokraterna pratar om parallella samhällen som skapar konflikter. Håller du med om det, att det finns sådana samhällen? Nej, jag tror snarare att det är en politik som sätter människa mot människa som skapar motsättningar och konflikter. Vad vill du göra konkret för de människor som lever i de här konfliktsituationerna? Jobb och skola. Alla människor i Sverige ska få en ärlig chans i skolan, och alla människor ska ha möjlighet till en jobb.
Det är ju det, när vi pratar om en ny arbetslinje så är det ju grunden det handlar om. Istället för en arbetslinje som gjort det tuffare för den som blir av med sitt jobb eller den som blir sjuk, så vill vi ha en arbetslinje som handlar om vilka investeringar behöver göras för att alla ska få möjlighet till jobb. Då handlar det bland annat om upprustning av miljonprogrammens förorter och miljonprogrammens skolor som vi pratar om idag. En av era stora grejer under den här mandatperioden har varit den migrationspolitiska... Ja, nu tror jag minsann att det ringer här. Hallå? Ja, har jag kommit till Sveriges Television? Ja, då, har du gjort. Ja, jag känner dig. Det är Lasse Berghagen här. Hej, hej. Du, alltså, jag blir så förbannad när jag ser den där lill gamla jäveln som surfar på det som andra har byggt upp under i alla fall 25 års tid. Det var lite hårda ord tycker jag om Gustav Fridolin. Gustav Fridolin? Ja. Nej, Måns Zelmerlöw vet han ju. Vadå? Har jag inte ringt till Allsång på Skansen? Nej. Du har ringt till Almedalen, har du ringt till den. Jaha, jag trodde han tyckte vi var lika. Ja, alltså det larvet, Almedalen, det kan jag säga, det tittar jag aldrig på. En fåntratt som står på en utomhusscen och drar samma gamla visor. Och en publik som bara sitter och lallar med, det är ju patetiskt. Nej, jag kollar hellre på TV4. Ja, du föredrar Lotta på Liseberg. Nej, för tusan. Uffe Kristoffersson. Min idol. Alltså, där har du en sann entertainer. Okay. Det tycker Barbro med. Vänta. Har du Lill-Babs där också? Lasse? Ja, Barbro? Har du Lill-Babs där? Var är hon? Barbro? Hej på er allihopa. Hej. Ulf Kristoffersson i Almedalen. Men sommar. Lägg på, han är i rutan nu. Okej, tack så mycket Lasse och Barbro. Vi har tydligen... Ja visst, varsågod. Vi har tydligen ytterligare någon med oss på telefon här. Hallå. Ja, hejsan, det är Jimmy Åkesson här. Du. Ja, hej på dig. Ja, du Erik, ja, tack för igår. Alltså vilken trevlig stämning det var. Avslappnat och skönt. Ja, verkligen du. Det var... jag ville bara säga att... Jag sa ju ganska elaka saker om Miljöpartiet i mitt tal igår. Mm. Men jag tycker att Gustav Fridolin är en hyvens kille. Ja, du har faktiskt till och med skrivit det i din bok, tror jag, va? Ja, man måste kunna skilja på sak och person, så är det. Mm. Absolut. Ja, jag kan prata med Gustav Fridolin utan att de kommer emellan oss och otäcka inslagen i politiken. Ja, och de otäcka inslagen då tänker jag du på... Jag tänker på Miljöpartiets syn på det här med glasåtervinning. Att man ska dela upp glasen i färgade och ofärgade. Alltså, det ställer i alla fall inte vi upp på i vårt parti. Vi har ju nolltolerans mot rasism och det är vi tydligen ensamma om. Det känns som att vi ska tacka Jimmy där. Han har tydligen tagit sig ett glas. Det var lite Göran Hägglund där. Ja. Ja, lite grann. Jag bor ju i Göteborg också. Men du var 11 år när du vann ett junior Jeopardy, tror jag. Stämmer det? Ja. Grattis, så här efterskott. Nej. Jag tänkte jag skulle se om du har några av dina färdigheter kvar. För du känner ju devisen, jag ger dig svaren och du ställer frågorna. Sen har du varit journalist också, det kanske du fortfarande är, så det borde ju passa dig här bra. Du, vi börjar med ämnet bostadspolitik. Ett oväntat lyxigt härberge för bostadslösa miljöpartister. Nej, du får ge frågan där. Vad är riksdagens bäddsoffa? Du lär ha sovit där ganska mycket under en period av ditt liv, eller hur? Ja, jag kom ju in i riksdagen väldigt, väldigt tidigt och sa att nu sitter jag en period och sen gör jag annat. Men då blev jag också av min tredjehandslösning i sågen i Haninge, så att då lyckades jag lösa det med... Ja. Så att jag bodde på bäddsoffan en tid. Finns det en utdragssoffa i riksdagen alltså? Ja, där fanns det det. Det fanns det. Är det där ni förvarar soffliggarna eller? Ja, förlåt mig för den. Utrikespolitik. Ett land dit en känd miljöpartist inte var så välkommen. Var det Israel? Ja, det är rätt. Ja. Det är alldeles rätt. Vad var det som hände där? Det kanske inte alla minns. Det var 10 år sedan, så snart är min utvisning slut. Jag var och besökte Västbanken och det bygge av olika murar som Israel då slutförde på Västbanken. Och jag var i en liten by som höll på att bli instängd i en enklav med 3 andra byar. Och när jag kom dit så
stod ett antal schaktmaskiner och skulle ta upp olivträden i en olivlund som palestinierna där brukat i generationer. Så vi gick ner i den där olivlunden, talade med de soldater som stod där och plötsligt fick de en order att gripa alla icke-palestinier. Så de grep ett par israeliska fredsaktivister och vänner till den här byn, ett par amerikanskor och jag och en annan svensk. Mm. Du fick en del kritik för den där resan också. Det påstås att du inte betalade den själv helt och hållet. Och kanske också att det var ett utslag av ditt sinne för PR. Ja, jag tror att det finns andra saker man gör för PR än att åka till en palestinsk by och gå ner i en olivlund. Det är svårt att planera en sån händelse. Kan tänkas. Du, vi söker för det tredje en plats. Och det är en galen tummelplats för åsikter kring allt mellan himmel och jord. Vad är Hultsfredsfestivalen? Skulle kunna vara det, men det var inte det jag tänkte på, utan det var ju Miljöpartiets kongress. Så ska det väl vara ett brett parti? Ja, det ska det väl vara kanske. Jag blev nästan lite förvånad över det. Vi ordnade kongress och så kom det då massa 100 000 miljöpartister från hela landet för att fatta beslut om ett partiprogram på nästan 100 sidor. Och så gick de till omröstning på ett par punkter och på några punkter hände det sig att de faktiskt röstade annorlunda än vad vi i partiledningen hade föreslagit. Och då var det någonting märkligt. Vad är det som händer på andra partiers kongresser? Får partiledningen alltid igenom vårt enda ord de föreslår för sina medlemmar? Då hade inte jag stannat som medlem. Ja, du, trots att du blev miljöpartist då redan i förpuberteten så har du ju fortfarande väldigt klen skäggväxt. Jag undrar, vad var det som gick snett? Vi träffades inte under föräldraledigheten, hör jag. Alltså, hade de blev rädda, jag skulle komma tillbaka på det. Okay. Men skämt åsido, du var ju då den yngste riksdagsmannen någonsin när du kom in i riksdagen. Borde det sitta fler tonåringar i riksdagen? Nej, det borde sitta fler människor i riksdagen som inte har en lång politisk bakgrund bakom sig. Det kan handla om att man kommer in som ung, men det kan också handla om att man kommer från en annan folkrörelse, ett annat engagemang och får förtroendet att sitta i riksdagen för en tid. Det kan också handla om att den som först på pensionsdagen känner, nu har jag tid med politik, faktiskt ska få förtroendet att gå in med hela sin livserfarenhet, ett helt yrkesliv bakom sig och få ett förtroendeuppdrag. Att det idag är så lång väg mellan att engagera sig och få ett verkligt förtroende och verkligt inflytande, det stänger ju ute väldigt många människor från politiken, inte minst pensionärer. Så det skulle jag verkligen vilja ändra på. Jag tycker inte man ska ha ett politiskt uppdrag för länge. Men för att sammanfatta, du var tillräckligt lillgammal för brådmogen ska det vara för att platsa i riksdagen. 2001 så vägrade du mönstra och du hyste en gång åsikten att Sverige hellre borde försvara sig med diplomati än med ett försvar av traditionell modell. Hur ser du på det då? Och sen dess har man ju avskaffat värnplikten, så det är ju någonting som man faktiskt... Men ett försvar finns det ju fortfarande. Ja, det tyckte jag att man skulle ha en försvarsmakt då också. Däremot så tror jag fortfarande att diplomati är en viktig del i en svensk försvarsmakt. Det ingår väl alltid diplomati i relation med andra länder? Och Men den säkerhetspolitiska återvändsgränsen som Sverige har gått in i och är på väg att gå djupare in i nu, den handlar ju om att man istället för att ha en fungerande bemanning av försvarsmakten har lagt våra skattepengar på att köpa in stora, dyra materialinköp. Och nu vill man lägga, jag tror det är 50 skattemiljarder till på att bygga ytterligare ett nytt JAS. Bemanningen av försvarsmakten fungerar inte för att sätta piloter i de JAS vi har, men vi ska köpa in ett superJAS för 40-50 000 för varje svensk familj. Jag tycker det är fel prioritering. Vi ska istället se till att vi har en fungerande bemanning av den svenska försvarsmakten, och då finns det också pengar över för att möta andra viktiga samhällsbehov. Det är ju ingen hemlighet att vi prioriterar skolan och miljön för försvarsmakten. Du, när Kristina tar över programmet här om en stund så kommer hon att ta upp detta med politiker som byter sida och blir lobbyister. Det har du varit kritisk mot. Varför? Jag tror att det är farligt att man får ett förtroende av svenska folket att ha ett politiskt uppdrag och därigenom också en del uppdrag med mycket, mycket insyn och sen kan gå med den insyn och kunskapen direkt ut på marknad. Jag tycker inte det är rimligt att man
har haft insyn i hur en viss marknad fungerar som statsråd eller statssekreterare, och sen direkt blir PR-konsult och i praktiken kan sälja den erfarenhet och de kontakter man fått till högstbjudande. Men du gjorde själv ett sidbyte efter din första mandatperiod. Ja, jag tycker inte det är fel att göra olika saker. Nej, du blev journalist under den perioden, jobbade på Kalla fakta i TV4. Och utbildade mig till lärare. Och när tänker du lämna politiken nästa gång, och vad ska du bli när du blir stor egentligen? Vi har ju, jag är lärare, det är det jag är. Det är den utbildning jag har, och jag undervisar fortfarande förmiddag i veckan. Kommer du någonsin att bli lobbyist? Nej, jag tycker inte det verkar roligt. Jag har full respekt för dem som tycker det verkar roligt. Jag tycker inte det verkar du så har kul. Ju den jag idealiska, tycker det är mycket roligare klassrum. Du har ju den idealiska erfarenheten, politik, journalistik. Mm. Här i Almedalen har du varit flera gånger. Lockar det inte alls. Ja. Men jag tycker fortfarande det är mycket roligare klassrum. Ja, all right. Du, ett citat ska jag sluta med. Politiken bör vara en vacker plats som alla besöker, inte en straffkoloni som är omöjlig att lämna. Vem sa så? Ja, det låter som någonting jag har sagt. Ja, det var det faktiskt också. Ja. Äntligen svarade du rätt på en fråga i mina frågesporter. Efter dina år i politiken, hur ser du på det nu? Är det en vacker plats, politiken, eller är det en straffkoloni? Nej, men det kan verkligen vara en vacker plats. När man ser hur människor går in med en erfarenhet från ett engagemang eller ett jobb man har haft och har en idé om hur någonting skulle kunna förändras, så gå in i politiken och faktiskt gör den förändringen tillsammans med andra. Då är det en väldigt vacker plats. Men om det blir någonting som bara några få sysslar med, och de sysslar med det hela livet utan att göra någonting annat, förrän de då blir lobbyist och PR-konsult, och då är det inte lika vackert längre. Du, det är ju som vi sa i början här, lite av ett bemärkelseår för partiet som vi pratade om inledningsvis här, och faktum är att vi har en gratulant av ganska saftig dignitet som är på väg in i detta nu. Och jag får be dig resa dig upp. Tack. Ja, jag vill självfallet gratulera till det här jubileumet. Men samtidigt vill jag av egen erfarenhet råda Miljöpartiet att inte blicka tillbaka i tiden. Därför att det brukar inte vara så där jättetrevligt. Utan det är bättre att vända blad och blicka framåt istället. Och vi har stora utmaningar framför oss. Det är inte minst när det gäller miljön, men det är också viktigt med klimatfrågan. Och jag har ju också ett väldigt stort intresse för just det här med kämpandet för miljön, skulle jag säga. Och jag försöker att inte alltid själv köra bil, utan istället använda mig av chaufför. Ja, det är viktigt att vi ser till att samåka. Jag kan berätta att jag var inne på Clas Ohlson och skulle köpa present till Madeleine. Och då hittade jag faktiskt en sak som var intressant. Det är ett uttag med 6 stycken uttag som man sätter in ett i väggen. Och då har man så att säga 6 gånger så mycket energi. Och det tror jag inte... Det tror jag inte Gustav har tänkt på. Så att jag vill ge det till Miljöpartiet i jubileumsgåva som vi kan ha som kampanj. Grattis! Ursäkta, alltså... Med verkligen ers majestät, med all respekt, men jag tror faktiskt inte att det där kommer att fungera. Vadå? Du gör det väl? Tänk om ni journalister någon gång kunde hålla er till sanningen. I fan! Det där är vår imitationskung Göran Gabrielsson. Tack så mycket, Gustav Fridolin, för att du kom hit.